Och så, mina damer och herrar, hotellets receptionschef. Nå som kellner, mina damer och herrar, Svein Krokstad! Herregud, vad är han fin på morgonen? Se här är jag igen, nu är jag kellneren som löper runt på tå och glasset fyller på. Att jag står här och glor, det blott och bart beror. Jag vilar mina ben, för kocken är så sen. Min arbetstid är hår, aldrig fred jag får. Jag må hänger i, har alltid lite av tid. Vad är nå de vill, jag har en kärri till. Där kan de själv få se, jag hänger med, där får jag sen. Det är faktiskt sant att damen som de flörter med är gift och har en massa barn. Och det med samma karn, och varför inte pröva lyckan hos en tycke damen som är brun? Ja, så är det frun. Jag ser en annan råd att de kan få en akivitt som tröst. Det här är bara stekt i kyllingbröst, och slett inte det de trodde först. Ja, jag ska försöka skaffa dem en extra god cigarr. Välkommen hit igen, ja det är min vän. Men det bästa är väl om han som styrer rätt på dom med fem. Tack för sitt spänn. Hvordan ska man kunna följa med och se att alla får och allting går på samma gång? Sannolikt är lätt att vara kellner på en stor restaurang. Tusen hjärtligt tack!